Hej, välkomna! Hiobloggen här. Idag blir det event. Vi håller på att ta oss dit för att förbereda lite. Vi ska ju fira en lyckad säsong av Geosnack. Så idag kommer det vara tre olika event runt om i Sverige. Ett då i Norrköping där jag är ifrån, och sen är det ett i Eskilstuna och ett i Södertälje. De kommer ske ungefär runt samma tid på dagen. Vi tänkte skulle bjuda på lite fika och ja, fira första advent helt enkelt. Och lyckad säsong av Geosnack. Geosnack är ju våran livepodd som ni kanske tittar på antingen på YouTube eller lyssnar på där poddar finns. Om ni inte har sett det så får ni ju helt enkelt söka reda på den podden. Ja, jag ska åka bort till eventlokalen nu i alla fall och förbereda lite. Så, nu är vi framme vid eventlokalen. Ska vi se om nyckeln passar den? Ja, det gjorde den. Hur ska det vara? Sätta upp en stor skylt här som man kan liksom hitta till vår hemsida och lite, lite reklam. Ta också skorna. Här har vi en till loggboken har jag här också. Lite, loggboken här med lite TBs. Bland annat den här som jag fick när jag varit årets influencer i intresseföreningen. Ska vi se om det går lättare att tända de här just sen. Så den här första. Kolla fika. Här har vi fikabordet. Med salta pinnar, kakor, clementiner, pepparkakor, julmust, glögg och kaffe. Följde jag vart några tomtar? Ska vi handla dem? Ställa fram dem. Ja, jag menar det. Sen ska vi ha lite julmusik också. Jag tar min jacka. Jag tar upp en liten till skylt. Vart ska vi ha den någonstans då? Den kan vi ha här borta på fikabordet tycker jag. Ja, här kan den ligga. Där. Julmusik. Ja, men julmusik måste jag sätta på. Last Christmas I gave you my heart. Jag ska inte sjunga, nej. Jag får egentligen inte använda den här musiken då i mina YouTube-videos. Så därför vi kan sjunga inte så dumt först, alltså det fick stämning. Nu ska vi se så det funkar. Det där var bra. Yes. Vad är klockan då? Kvart i. En kvart kvar till eventet. Det här är ju en ganska bra lokal. Här har du kök. Med kaffebryggare och mikro och allt sånt där. Det här är en lokal som jag har lånat ifrån mina barns fotbollsklubb. Det är egentligen deras klubbhus. Här har de utbildningar och information och ja, går igenom teorikunskaper. Kanske spelar spel. Katsu, kortlek. Går igenom spelet. Men vi är väl redo va? Mm. Jag kan släppa in honom från kylan. Gör det. Är det någon som har kommit då? Hallå? Nej, ser ingen. Hallå, hej! Mörken där nere. Det var ju där jag och hittade ju inte och så fixade den och sen rann ut ur sönder och sen var här just det. Välkomna! Tack! Glad advent! Ja, och vi
Vi är ju då tre stycken som driver det här J.O. Snack med podcasten. Vi har köpt live och det finns även det 12 finns nu. Men vi ska ju fira den lyckade säsongen. Så det är jag, Konstner och Bandit Fotboll som ligger bakom den. Jag vet inte hur många det är som har talat om det. Men det är där vi sitter här idag för att fira den lyckade säsongen vi har haft. Så ta för er fika, där finns det olika saker där ni har gjort. Jag tänkte titta på dig där. Så, ja, och sen välkomna. Tack. Nu är eventet över. Vi städar undan. Återställer lokalen. Suddar ut. Sådär då. Tack till alla er som deltog på våra event runt om i Sverige. Eskilstuna, Södertälje och Norrköping. Fortsätt följa oss på våra olika kanaler som YouTube, Instagram, Facebook eller kolla in Geosnacks hemsida geosnack.se. Tack så mycket för att ni tittade och glöm inte att prenumerera på kanalen, gilla och kommentera. Hej då!